Hej och varmt välkomna till Skissernas museum. Mitt namn är Frida och den här videon är en del i vårt visningskoncept konstberättelser. En serie visningar där vi tittar på verk ur museets samlingar ur olika vinklar och olika perspektiv för att lyfta fram berättelserna bakom verken. Dagens tema är konst och framtidsvisioner och verket vi ska titta närmare på är sekvens 61 av Lennart Olsson från 1961. Lennart Olsson, han är en fotograf som föddes i Göteborg 1925 och hans pappa var yrkesfotograf, så Lennart fick sin första egna kamera redan som femåring. Och redan under skolåren så säljer han fotografier både till sina kompisar och till tidningar. Idag så är han mest känd som en av grundarna till gruppen 10 fotografer som fick stor betydelse för utvecklingen av svenskt fotografi under 1900-talet. Men han är också känd som den store brofotografen. Från 1952 framåt blir nämligen broar ett återkommande motiv som Lennart Olsson fotograferar om och om igen. Ofta ur ett hisnande perspektiv där broarna blir som en symbol för 1950- och 60-talens väldiga samhällsombyggnad och den framtidstron man hade då. De här brofotografierna, de har sedan avbildats på svenska frimärken och har sålts som reproduktioner på IKEA. Men det är inte som brofotograf han först slår igenom, utan som kändisfotograf. 1950, när Lennart Olsson är 25 år gammal, så reser han till Paris. Precis som alla andra unga konstintresserade. Och där lär han känna den svenska konstnären Olle Bertling och konsthistorikern Pontus Hultén. Och genom dem så kommer han i kontakt med många av den här tidens stora, både svenska och internationella konstnärer. Och de börjar han fotografera. Det blir under åren ett 50-tal porträtt av konstnärer som Siri Derkert, Man Ray och Fernand Léger. Men den konstnär som kom att betyda mest för Lennart Olsson, det var Olle Bertling. Lennart Olsson, han blir mer eller mindre en husfotograf för Bertling och följer honom under drygt 10 år, vilket resulterar i en mängd fotografier av Olle Bertling som person, men också av hans många konstverk. Vid den här tiden så har Olle Bertling utvecklat en egen variant av den här tidens dominerande abstrakta stil med geometriska figurer, diagonaler och det som Bertling själv kallade den öppna formen. Där formelementen i bilden fortsatte utanför dukens ramar för att skapa en känsla av rörelse och fortsätta ut i rymden. Och det här blir Lennart Olsson väldigt inspirerad av. Och så under åren tillsammans med Olle Bertling så driver han sitt eget fotografi till att bli mer och mer abstrakt. Och det han fotograferar, det är det nya samhället som växer upp runt omkring honom. Nya byggnader med fasader i glas, betong och stål, vägar, broar och ofta svartvita fotografier i mycket hög kontrast som nästan gränsar till det helt abstrakta. Han skapar också helt abstrakta bilder genom att klippa i sina negativ, klippa ut geometriska former som han sedan kopierade upp. Och genom att göra detta så blir Lennart Olsson en av de första i Sverige att omsätta den här tidens abstrakta bildspråk till det fotografiska mediet. Och det är sekvens 61 ett bra exempel på. När man först tittar på sekvens 61 då så ser den nästan helt abstrakt ut. Det bygger på det här rytmiska formspelet mellan svarta och vita, positiva och negativa former. Men tittar man närmare, då kan man se detaljer och faktiskt utskilja att det är fotografi. Man ser till exempel i det stora välvda partiet i mitten som nästan påminner om ett öga. En liten människogestalt sticker upp. Och det var någonting som Lennart Olsson ofta använde. Plockade in en liten gestalt för att skapa en känsla av skala och hitta någonting att fästa blicken på i den här rytmen av former. Men vad är det då för fotografier vi ser? Jo, sekvens 61, den bygger på 9 paneler som visar 6 av Lennart Olssons brofotografier.
Det stora välvdapartiet i mitten och det allra längst till vänster, det är en bro från världsutställningen i Bryssel 1958. Mellan de här så har vi två bilder på den här sidan och en på den högra sidan som är delar av Skanstullsbron i Stockholm. Vilket faktiskt var den allra första bron som Lennart Olsson fotograferade 1952. Och allra längst bort i högra hörnet, där finns en detalj från Sandöbron i Ångermanland som Lennart har vänt upp och ner. I Skissernas museums samling så finns det flera arbetsmaterial och skisser till det här verket. Där man kan se hur han har arbetat med små kontaktkopior, alltså mindre varianter av de här bromotiven. För att placera dem i olika ordning, flytta dem fram och tillbaka, snurra på dem, förstora och förminska för att hitta rätt spel mellan formerna. Sekvens 61 skapades för Sundsvallsbankens nya filial i Hötorg City i Stockholm. Och Lennart Olsson, han fick uppdraget att skapa ett konstverk som skulle kunna öppna upp de här nya lokalerna som var ganska trånga. Och han gör då det här långa, smala fotomontaget som det färdiga verket är knappt 9 meter långt. Ett jätteverk som täckte hela långväggen bakom bankdiskarna i bankens foyer. Under åren efter andra världskriget så blir fotografin ett allt viktigare visuellt medium och tar allt större plats även i konstvärlden. Men att som Lennart Olsson använda fotografi till ett offentligt konstverk, det är fortfarande ganska ovanligt. Och när sekvens 61 invigs i Sundsvallsbanken 1961 så är det många tidningar som rapporterar om detta och kallar sekvens 61 för världens första helt fotografiska offentliga konstverk. Och det kan tyckas lite anmärkningsvärt att det är just en banklokal som beställer det här ändå väldigt framåtsträvande och nyskapade konstverket. Banker som annars ofta betonar tradition och stabilitet som någon slags garant för att ens pengar är tryggt förvar. Men det är faktiskt helt i linje med den här tidens framtidsvurm och framtidsoptimism. Man vill att det ska vara nytt, modernt och fräscht. Och det här, det är självklarhet att banken ska hamna i det här nya, Stockholms nya citykärna och att de här lokalerna som är supermoderna ska fyllas med konst som är lika framåtsträvande och modern som själva arkitekturen. Även Olle Bertling, Lennart Olssons vän och inspiratör, skapar ett verk för en av de här skyskraporna i Hötorg City. Han kallade det estetiska rummet. Och det var i foajén till den första av de 5 Hötorgsskraporna. Och det finns än idag att beskåda, om än i något restaurerad form. Så är inte fallet med sekvens 61. För i mitten på 70-talet så flyttar Sundsvallsbanken till nya lokaler. Och där har man inte längre plats med det här jätteverket på 9 meter. Utan det som händer är att sekvens 61 flyttas till en källarlokal i Sundsvall. Och där blir det kvar under ganska många år. Och det är inte förrän 1986 i samband med att Lennart Olsson ska ha en retrospektiv utställning på konsthallen här i Lund som han får tillbaka i verket. Som då är ganska rejält fuktskadat efter åren i källaren. Men Skissernas museum det beslutade sig för att ändå köpa in det här verket till samlingen. Men verket som vi ser här, det är faktiskt varken originalverket för Sundsvallsbanken eller någon skiss. Det här är en så kallad replik. En slags kopia som konstnären har gjort tillsammans med museet och utifrån de ursprungliga negativen och tillsammans med den firman som ansvarade för att utföra det första stora verket. Lennart Olsson, sekvens 61. Det är ett bra exempel på vad som kan hända med ett offentligt konstverk när platsen det skapades för förändras eller försvinner. Och hur man kan använda skisser och arbetsmaterial för att återskapa ett verk som helt eller delvis är förstört. Men det är också ett väldigt bra exempel på hur den här framtidstron och visionerna under 50- och 60-talen omsätts i den tidens konst. Och därför är Lennart Olssons sekvens 61 från 1961 ett väldigt bra exempel på konst och framtidsvisioner.
Vill du höra mer om konstberättelserna ur Skissernas museumsamling? Då ska du följa vår YouTube-kanal.